Det är förstås bra att mäta produktiviteten på något sätt, men att jag tycker inte att i nuläget så mäter man inte rätta saker, eller man mäter inte just att kvaliteten på arbetet, att gör man arbetet liksom så bra som möjligt för kunden eller vad heter det, och just hitta de passliga arbeten, så mäter man inte lika mycket som att man erbjuder så mycket som möjligt och så mycket olika möjligheter som möjligt som kanske inte alltid leder till den bästa slutsatsen. Att så länge konkurrensen strävar till det att man får bättre service och man får det här bättre möjligheter och flera möjligheter att skaffa saker eller skaffa tjänster, så är det bra. Men att då när man det här konkurrerar ut till exempel sådana tjänster som är bra eller sen via konkurrens så minskar tjänsterna till den som behöver de tjänsterna, så då är det dåligt.